Värderade ordförande för Svenska pensionärsförbundet, representanterna för Larsmo kommun, pensionärsförbundet, bidragsgivarna, NTM-centralen, massmedia, grannföreningarna samt alla närvarande medlemmar i Larsmo pensionärer. Mina damer och herrar, det är en högtidens dag för vår förening och jag tror nog att det syns på långt håll hur stolta vi är att få hälsa er välkomna till invigningen av vår nya förstorade bollstadion. Jag vill påstå att det här är en bedrift av rang för en liten förening att kunna åstadkomma ett sådant här stort projekt. Men med god sammanhållning, talkoanda, goda samarbetspartners och är nästan allting möjligt. Tack till bidragsgivarna, Pedersen-Nedens Handelsbank, Larsmo bys, Eugmo bys samt Larsmo bys Utskogas samfälligheter, SU pensionärsförbundets förbundspaket samt Magnetti Mainos för ett stöd. Tack även till de bidragsgivare som inte vill ha publicitet. Stort tack till grannföreningarna för hågkomsterna och att ni förgyller vår invigning med er närvaro. Det värmer. Alla stöd och bidrag hjälpt oss att få ihop den privata andelen av finansieringen på cirka 8000 euro. Och som tillsammans med Lidepengarna från NTM-centralen på cirka 8000 också, alltså hälften, har utgjort den euromässiga satsningen cirka 16000 euro. Men vi får inte glömma våra medlemmars och grannföreningsmedlemmars talkoinsatser samt damernas, främst Maj-Britt Enqvist och Marianne Forssells värdefulla insats under med servering och städning under talkorna. Totalt har vi lågt räknat ut att vi har utfört cirka 200 talkotimmar som i pengar värderas till cirka 3000 euro. Så hela projektet landar i stort sett på cirka 20000 euro. Vi får inte heller glömma vår eminenta entreprenör Lindfors Entreprenad som skött markberedningen och deras insats. Och ännu vår granne Bella Boats som häromdagen kom hit med vår blivande toalett som ni ser inplastad. Den blev igår kväll inredd som nödhjälpstoalett. För vi pensionärer vet ju av erfarenhet att det i den här åldern kan bli riktigt brått ibland att uträtta vissa behov. Tack till Kalibys gåva åt Larsmo pensionärer Peter Nygård för donationen av cementplattorna och uppoffrande talkoarbete. Och ännu för säkerhets skull, så att jag inte glömmer någon, ett tack till alla icke-nämnda. Ni är många som borde omnämnas, men alla lika värdefulla. Vi är i dagsläge över 30 aktiva bollentusiaster som sommartid åtminstone ett par gånger i veckan med 93-åriga Lasse Forsman i spetsen som Grand Old Man invaderar bollplanen. Han tog även enligt uppgift över initiativet till att starta upp bollen i Larsmo och det tackar vi för. Lasse Forsman kommer väl lite senare, han var upptagen här lite, men han är troligen på kommande. Larsmo är förresten regerande distriktsmästare i år i boll. Och jag vågar väl nog nämna att det var på SC-bollarnas hemmaplan. Mästarlaget bestod händelsevis av ordförande, vice ordförande och sekreteraren. Men då det idag har händelsevis andra uppdrag så har motionskommittén utsett ett annat lag att representera föreningen. Men vi har ju regerande förbundsmästarna från SC på plats med intakt lag.
Och som ni märker så är nog distriktet väl representerat och starka i mästerskapsdelningen. Det är bara ålänningarna som ibland ställer till lite käppar i hjulet, men de har ju också längre bolltraditioner än vad vi har. Åland, här vi kom. Lycka till det delande laget. Så vill jag ännu passa på att tillfälle och gratulera vår nyblivna 100-åring Gösta Karlsson, som i förra veckan fyllde 100 år. Så nu har vi i föreningen två stycken 100-åring, alltså Gösta Karlsson, och så har vi Tor Levlin som fyllde aktningsvärda 102 år i augusti. Grattis till båda. Och med detta önskar jag att vi alla ska ha en trevlig och angenäm eftermiddag tillsammans och kunna njuta av spännande bollspel. Må bästa lag vinna. Hjärtligt välkomna till Larsmo och enligt vår objektiva åsikt fina bollstadion. Välkommen. Så får Caroline ordet, ja. Hej och tack så hjärtligt för att jag blev inbjuden till det här tillfället. Som berättades så har jag ju fått vara med på ett litet hörn i det här projektet och följt det här ända från början när pensionärsföreningen var i kontakt med mig angående att få, när ni började planera att bygga en sån här fin stadion. Och därför så vet jag också hur mycket jobb som ligger bakom det här. Ni har gjort väldigt många timmar på Talko, och det är inte bara det här att jobba här på banan som har tagit tid, utan det här administrativa tar också väldigt mycket tid. Så ni har gjort ett stort jobb och jag är väldigt imponerad av det här, hur ni har jobbat och lyckats åstadkomma det här. Från kommunens sida så är vi förstås också tacksamma att det finns föreningar som är så här aktiva och som vill jobba och ta med sig någonting och förbättra det vi har i kommunen. Vi har mycket som är bra, men allt det här extra, det tror jag skulle vara svårt att få till om det inte finns föreningar och människor som faktiskt vill göra någonting på Talko. Så det är ovärderligt det här som ni i föreningarna gör. Och det är säkert många här som inte bara är med i pensionärsföreningen utan också har engagerat sig i många andra föreningar. Jag har ju det som är en liten del av mitt jobb att vara en kontaktperson till föreningarna. Och jag är jätteglad att det funkar på det här sättet. Att när man funderar på någonting så tar man kontakt. Och sen finns det aktiva människor i föreningarna och så ser vi ett så här fint slutresultat. Så jag är väldigt tacksam att få vara med här och jag är väldigt glad över att ni har det här fått det här till stånd, och jag är extra glad över att vi har så aktiva föreningar som pensionärsföreningen som kan få ett sånt här fint slutresultat. Någonting som gagnar hela kommunen som också andra som inte ännu är med och spelar får nytta av. Att det är fritt fram att använda den här planen. Så ett stort grattis egentligen till er alla att ni har fått det här fixat och det här, jag är som sagt väldigt glad att jag får också vara med idag. Ulla-Maj, varsågod. Nu känns jag väldigt lite när jag står här bakom det här, måste jag säga, men jag är väl det. Och tack så hemskt mycket för inbjudan att få komma hit. Jag tycker att det är lätt att fortsätta på kommunens hälsning och säga att Larsmo behöver sina seniorer. Och Finland behöver naturligtvis också sina seniorer. Inte minst för det här som ni har gjort här, men också med den livserfarenhet och det som vi har fått uppleva i hela vårt liv. Att bidra till samhällets utveckling, det behövs fortsättningsvis. Och det behövs goda råd och det behövs människor som berättar hur det har varit förr. Det behöver inte betyda att vi säger att allting var bättre förr, men det har ändå funnits saker och ting som var väldigt bra förut. Igår kom jag från en jubileumskryssning, pensionärsförbundet fyller 50 år i år.
Vi var över till Stockholm med båt från Helsingfors och hade förstås Thomas Enroth, Helene Nyberg, Filip Järvenpää, Thomas Lundin och så hade vi delar av Bo Kaspers orkester. Men vi hade också, och det betyder alltså att vi njuter och får musik till livs och så här. Men vi hade också Finlands ambassadör i Sverige på besök som höll tal. Och jag måste säga att det var en fröjd för själen att få höra hur man numera ser på det som man kallar för storebror i Sverige. Det har hänt någonting. Och det intygade hon, det var en hon, Majmo Henriksson, att det är så. Så vi, varför jag säger det här är att vi försöker syssla med flera olika saker. Jo, vi njuter av livet, vi spelar bull, vi spelar golf, vi spelar pidron, vi sjunger i kör. Men vi gör också andra saker som handlar om intressebevakning, om att bevaka sådana frågor som är viktiga för oss pensionärer. Eller vi seniorer som jag nu gärna skulle kalla oss seniorer. Och det betyder att det ibland handlar om att se på omvärlden, hur den fungerar, vad den ställer för krav på oss, men också vad vi själva ställer för krav på omvärlden. Och när vi nu har de här nya välfärdsområdena så har vi ju fått ett område till att bevaka också ur våra egna synvinklar så att säga. Så att det håller vi också på med i förbundet. Jag hoppas att det här blir ett ställe där ni träffas och ses ofta. Nu är det ju förstås vinter på kommande, men det kommer en glad och en fin vår framöver och jag hoppas att jag kan komma hit flera gånger. Jag spelar själv i Närpes, tyvärr bara på en parkeringsplats nedanför fabriken Närko, men i ett led av den budkavle som våra föreningar har genomfört i Svenskfinland i vår så har vi i Närpes också ställt ett krav till kommunen att vi vill ha en bullbana. Vi kan inte vara sämre än Larsmo till exempel. Så att vi får se, och vi kommer ju att göra så med den här budkavlen, inte krävde vi ju bara bullbana, vi hade ju andra önskemål också på kommunerna. Vi kommer nu i vår att närma oss kommunerna på nytt och fråga, nåja, vad blev det av det som pensionärsföreningarna önskar våren 2022? Så vi kommer alltså att följa upp och bevaka liksom de frågor som vi har fört fram till våra kommuner och städer. Och det tror jag att det är en viktig andel av vårt arbete, att inte liksom släppa greppet om den här samhällsutvecklingen, utan vi ska vara en del av det. För att det som jag sa, Lars, man behöver sina seniorer. Och seniorerna är vana att göra mycket själva och ta tag i saker och ting. Och det tycker jag är bra för både stora och små samhällen. Så förbundet gratulerar er. Jag var inte i Halpahall i Närpes och skulle köpa en bullåda åt er som present. Det var slut. Har ni hört? Så den kommer i efterskott, den där bullådan, när vi hittar en bullåda någonstans i någon affär. Jag var jätteförvånad, men det tyder ju på att Närpesborna har börjat spela bull aktivare än vad vi trodde. Så att det får vi återkomma till. Men gratulerar, lycka till, och jag säger väl som du sa, må nu bäste man och kvinna vinna, fast jag vill inte heller det. Jag ska ju spela själv. Gratulerar och lycka till. Är det någon som vill utnyttja sig av ordet fritt? Kalle Öst anmäler sig frivilligt. Ni behöver inte vara någon orolig, det här kommer inte ta någon lång stund, utan jag ska fatta mig kort. Det brukar ju säga att för att någonting ska bli gjort så måste ju någon göra det. Ja, det nan eller den DNA:n så brukar ju kunna vara lite avlägset ibland, att man inte alltid att man hittar den. Oftast så är det ju bort. Och så hamnar man och gör det själv. Men som tur var så har vi ju två nan som verkligen har velat ta tag i det här byggandet och det här plan. Och har hållit igång. Det har ju ställt till det här talkorna, det har varit med på talkorna. Det har skaffat material och det har ju skaffat pengar och alltihopa. Så från oss som är med och spelar nu, så har jag i fickan här en liten sedelbunt som ni får del på. Och tackar från oss allihopa er för ett jättebra samarbete tillsammans med er.
Tack ska ni ha. Per Oli och ordförande. Så där, vad fint. Henrik Sandberg vill. Ja, bästa Lars små pensionärer och bästa publik. Jag har inte någon sedelbunt med mig, men jag ska hälsa från Pedersöris pensionärsföreningar SI, Pedersöri och Purmo till det här fina banan som ni har åstadkommit. Och vi ser fram emot många goda matcher i framtiden. Ni har nog ganska hårt show om ni ska komma upp till samma nivå som SC-borna vill jag påstå. Men försöka duger. Gratulerar! Är det... Jaha, här kommer mera frivilliga. Varsågod, Hars. Tack så mycket. Jag måste säga att jag var glad att vi var inbjudna hit. Jag har tog ett kuvert med mig, men jag ser inte hur mycket jag är med. Har närmare mikrofonen? Nej, har ganska nära. Det hörde bra. Jag överlämnar det här ett brev från Terje pensionär. Vi måste säga lycka till med allt det här. Och nu är vi nog avundsjuk. Det kan ni bara. Ja. Men det är viktigt att ni var bättre än SC-boa. Tack för mig. Ja. Tack. Tack ska du ha. Tack ska ni ha, Terjer. Det värmer. Det tycks komma flera talare. Varsågod. Vi norrifrån. Ja, vi tackar Lars Mo pensionärs för inbjudan som vi fick i det fina stadion som de har byggt här, och så ska vi vara försöka ha god kamp allihopa här idag. Och så ska jag överräcka en liten gåva åt er. Ni måste börja ta bort mössor. Tack ska du ha. Ja. Tack ska du ha. Ja, tackar. Tack ska ni ha allihopa. Nu ska vi ta invigningsceremonin. Vi ska klippa bandet där vid stora porten. Och efter det så ska vi börja ställa till något kaffe och dricka sen. Det är så att ni syns. Och så gör jag så att jag klippar en bit åt det. En bit åt det. Så brukar jag göra. Håll den inställd. Ja. Nu klippar vi. Jag måste hålla du i den lite. Ja. Okej, så det. Varsågod. Så inne. I och med detta ska vi förklara Plasma Bullstadion för invig. Nu ska vi börja ställa oss för kaffedrinkning. Du säger från början. Bravo!
Yeah.